Härligt, ni tittar in till oss på Ränta här i Höganäs. Jag heter Robert och är platschef här på depån. Häng med in så ska jag visa er. Det här vi bygger våra relationer med stor frihet. Att bygga en lagsport och för oss är du nummer 10. Vi på Ränta utbildar i säkerhet och gå in på nätet på www.ränta.se och boka. Och kan du inte det så kom förbi på depån så hjälper vi dig. Här i verkstaden servar vi alla maskiner som har kommit hem för att de ska hålla så länge som möjligt. Det är det vi kallar sunt räntaförnuft. Efter att vi har servat maskinerna ställer vi tillbaka dem i hyllan här. Vi försöker ha många maskiner på hyllan och kunderna ska ju aldrig lämna depån tomhänta. Ja, här har vi gården och vi har delat upp den i uthyrningsklara maskiner och i returmaskiner som ska tvättas och göras det när de kommer hem från kunden. Vid vägarbete och andra projekt erbjuder vi TA-lösningar med bland annat TA-planer, TMA-bilar, avspärrning och farthinder. Kontakta oss här på depån så hjälper vi dig med vad du behöver. När du kommer till oss i Höganäs är du alltid välkommen in i vår kaffehörna på en god kopp kaffe. Ja, nu lastas ännu en maskin ut till en kund som har ringt in och beställt. Och nu har du sett hela depån, så tack och hej!